fan kollar ni på? Har du problem eller? Vad sa du? Softa, okej? Okay? Flytta på dig. Ta det lugnt, jag känner dem. Vi går i samma plugg. Fan, softa, ta det lugnt. Min bästa polare ligger fucking halvdöd på ett sjukhus. Och du står och snackar skit. Det är för din skull vi gör det här. Skulle inte gjort samma sak för oss? Självklart. Arash, på riktigt, du måste hjälpa oss. Ta det bara lugnt. Det kommer lugna ner sig. Fattar vad som händer om hon går till snuten. Kallar du eller? Vadå, är du rädd eller? Vi måste snacka med henne. Annars är det kört på oss alla. Vadå alla? Det var du som slaktade hon. Fan tror du det här funkar än? Softa, softa. Berätta allt nu, fan om ni ljuger nu. Hör du mig? Ni ska inte ringa dem, ni ska inte träffa dem. Ni tar det jävligt lugnt helt enkelt. Samma sak varje gång, jag börjar tröttna på det här. Vi är alltid där, vad fan är det med dig? Var är du? Stanna bilen. Alla ska bråka idag. Stanna bilen, sa jag!